Alltså grundprocessen i kognitiv hypnoterapi, förstkommande case formulation, liksom intervju, lite reflekterande, konfronterande intervju, hur man finner grundelementet. Sen kommer det psykologisk försthjälp som är tohandsteknik som kan vara swish pattern, att du limmar på en positiv bild istället för den där liksom negativ bild. Det kan vara positiv mood induction som vi har beskrivit. Det kan vara kropps typhoon nummer en som är förstärkning av positiv upplevelse. Det kan vara kropps typhoon nummer två som är collapsing negativ ankare. Alltså det är ett andra fasen. First hjälp, alltså upplevelsen, att jag kan ändra upplevelsen. Efter det kommer det kognitiv fase. Alltså då är helt samma sak som i kognitiv terapi i sig själv. Alltså man utdannar helt enkelt hur den kognitiv terapi fungerar. Man kan tegna hjärnbilder på flipboard och liksom där är cortex, det där hjälmet, yttre delar av hjärnan. Där är djupare hjärndelar, limbiska system, talamus, hypotalamus, insula och så vidare. Och sen man tänker att det som man tänker där i yttre hjälmen, alltså cortex, påverkar till födelse. Det påverkar inte bara till födelse, det påverkar till alla kroppsfysiologiska liksom saker. Det påverkar hurdana hormoner, det påverkar blodtryck, det påverkar pustereflektion, det påverkar hurdan strömledande elementet har du i din hud och så vidare. Det påverkar liksom hela systemet. Du på något sätt visar den där tankens liksom kraft, om man säger. Av och till det kan vara nyttigt för exempel att göra någon sån där hypnotiska övelse, så som för exempel att handen blir paralyserad eller handen löftar sig själv eller handen är helt lös och så vidare. Därefter det är oftast viktigt att visa den där liksom exempel, att hur kan du börja analysera tankar. Det finns många måter. Jag gör det oftast så att jag har skrivit någon egna självanalyser lite på forskjellige former, alltså någon lite rar eller obehaglig situation, och vad har jag liksom följt i den där situationen, och vad slags tankar är det, och vad är de djupare tankar, vad är de djupare automatiska tankar som skapar de där förelser, och sen vad är bevismaterial för de där förelser, hur många procent tror jag var enaste bevismaterial som är för det, och vad är bevismaterial mot den där negativa automatiska tankar, och hur många procent tror jag det, och vad slags alternativa tankar eller tröstande eller stöttande tankar. Så jag har sådana färdiga blanketter, och sen kan jag ge 2, 3, 4, 5 färdiga blanketter, och sen 1, 2, 3 tomma blanketter, och så att läs det här och gör det helt på samma måte som det har gjort det här, och sen ser vi nästa gång att vad hur du upplevt det, vad du följt det. Och människan lär oftast väldigt, väldigt rask. Det finns många andra måter att liksom lära sig i klassisk kognitiv terapi. Man snackar om AB, ABC, ABCDE, F-modellen som betyder att A är situationen, B är liksom tankar, C är konsekvenser, alltså födelser och kroppsreaktioner. D är liksom det är något slags motargumenter mot de automatiska tankar, och E är konsekvenser av motargumenter. Du kan bruka också den typen. Det finns någon metoder som någon har kallat för exempel älsk det som är metoder, som betyder att du bara helt spontant och automatiskt skriver upp
alla tankar, alla saker som kommer till din tankegång vidrörande ett problem, och sen när du har gjort det, så sen du understräcker liksom för exempel fem viktigaste negativa tankar, och sen går du igenom sån där spörsmålbatteri. Det innehåller för exempel det att är det sant den där tanken som du har understräckt, den där negativ tankegången, är det verkligen sant, om du skulle ha någon Oxford-professor-kommitté och se på det. Vad slags följelsemässiga konsekvenser väcker den när du tänker den? Att man blir där igen, igenkänner och lär och lägga märke till att vad slags följelsekonsekvenser den tanke skapar. Sen kan man spöra att om du inte skulle ha ävne att tänka det, alltså om hjärnekirurgen för exempel skulle komma och kutta av den delen av hjärnan som är ansvarig att tänka det, Så hurdan skulle det vara då? Den är viktigt och nyttigt spörsmål. Och sista spörsmål är det att du spör att vad slags alternativa tankar till de där fem mest dysfunktionella tankar kan du ha. Och den är alltså där, utanar man helt basic kognitiv terapi. Därefter det där basic kognitiv terapi som när människorna har lärt och tränt det, bynnar det som man kallar kognitiv hypnoterapeutiska metoder. Alltså först intervju, sen hypnotisk självhjälp, sen inlärning av kognitiv terapi och sen kognitiv hypnoterapeutiska fasen. Och där kan man bruka nästan alla möjliga liksom 120 tekniker. Hur man ofta ändrar upplevelsen av den där problematiken. En av de viktigaste kognitiv hypnoterapeutiska tekniker, som egentligen nästan samma än den där kognitiv självanalys, är någonting som man kallar kognitiv rescripting. Det betyder att du tar ett problemsituation, och när du har tagit problemsituation och du ser problemsituation, du igenkänner tre viktigaste dysfunktionella tankar, hur du skapar den där tanken. Sen spör du att se ändå den där dysfunktionella tanke och ändra de där tankar. När du har ändrat, du tar en tanke på gång och ändrar det. Att om jag tänkte den situationen att det här är helt förfärligt, så hur kan du ändra? Nej, det här är obehagligt men inte förfärligt. Du ändrar de tankar en efter en. Tre viktigaste tankar. Sen tar du bilder och du lägger märke till att hurdant en dålig situation som ett bild, liksom hurdant du ser det. Och sen spör du i rescripting-övelse att gör någon ändringar i den där bilden. Gör någon ändringar i farger, former, alltså submodaliteter av den där bilden. Så du lägger märke till att det är bättre. Och tredje fasen är att du lägger märke till den där kroppsupplevelsen. Som är där och gör ändring i den kroppsupplevelse, negativ kroppsupplevelse. När du har ändrat en gång tanken av de tre viktigaste dysfunktionella tankar, du har ändrat den där liksom bilden och du har ändrat liksom kroppsupplevelse, och sen repeterar du det flera gånger, igen raskare och raskare, att du, nu ändrar du tanke nummer en, nu ändrar du tanke nummer två, nu ändrar du tanke nummer tre, nu ser du bilden och ändrar det där liksom submodaliteter och lägg märke till vad resultat, nu går du in till den där kroppsupplevelsen och ändrar kroppsupplevelsen, och sen när du har ändrat kroppsupplevelsen, du gör det ändå raskare, att du automatiserar det. Det kallas kognitiv rescripting, som är något slags som där, om man skulle säga, den mest basic kognitiv hypnoterapi övelsen. Det finns massor andra övelser som vi kommer efter på, liksom poängen där med de andra övelser är oftast ändra submodaliteter, liksom saker som hur den problemupplevelse är byggt på. Ändra vack.